Påfågeln och Hera. En påfågel gjorde en gång en petition till Hera, som vill ha en näktergels röst utöver sina andra attraktioner. Men Hera avslog hans begäran, när han envisades och påpekade att han var hans favoritfågel. Hera sa: "Var nöjd med din lott. Man kan inte vara först i allt." Moralen i historien är: man kan inte vara först i allt.